akut. Var är Lina? Hej Lina! Det är Karin! Ja, hej Karin! Det var en överraskning. Jag trodde inte jag att du skulle ringa mig. Det trodde jag inte efter förra gången faktiskt. Är det bra med dig? Ja, jag mår ganska bra tycker jag. Jag har väl inte jobbat sådär jättemycket sista tiden, men ja. Ja. Du vet hur det är. Upp och ner, fram och tillbaka. Men grattis ska jag säga till rollen. Var det fin inspelning? Den där rollen, den fick inte jag. Va? Du skämtar? Nej, det var en kille som var 18 år som hette Göran som fick den. Men du Lina, jag tänkte att det var en grej här. Du vet, vi har ju spelat Har som en ål ett tag på teatern. Och det är ju Susanne Ernrup då, som hon har en liten roll där som frun då till den så kallade . Men hur som helst, hon har blivit sjuk. Hon blivit sjuk? Så att så hon kommer vara borta liksom resten av spelperioden. Så då tänkte jag lite grann så att vem känner jag bland mina kollegor liksom som är skicklig och snabb och som passar till den här rollen. Och då kommer jag att tänka på dig. Är jag? Du, ja, det är det. Jaha, jag får ju känna att jag är god tvåa då. Ja, men jaha. När är det meningen att det ska... Ja, alltså det är rätt så snabba puckar då. Vi skulle bara ses alltså i övermorgon redan. Och sen repar vi intensivt i 3 veckor och så har vi en ny premiär. Och sen så kör vi liksom resten av hösten här. Ja, jag ska titta i min almanacka här om jag är ledig. Ett ögonblick bara. Ja, du. Tycker du det? Ja, det. Vad ska vi se här. Jag undrar varför det är så. Nej du, det ser faktiskt ut som att jag kan. Men gud vad bra. Men du, alltså, det är bara att du bokar liksom resa så kan du lägga det på fakturan sen. Så liksom reglerar vi det. Det är inga problem alls. Och så ses vi övermorgon. Det gör vi. Kram på dig. Okej, hej då. Ja, ibland duger man. Ja. Det är bättre än ingen i alla fall. Lina. Nu har jag hittat en inhoppare. Du kommer att bli så nöjd. Vad bra. Vem är det då? Ja, det är Lina Strindberg. Yes. Ja, nu vet jag inte vad jag ska säga. Alltså... Du blir glad nu va? Menar du allvar? Hittar du inget bättre? Ja. Vadå inget bättre? Alltså hon är hur bra som helst. Hon är klockren på scen. Hon kommer göra den här rollen med bravur. Är du allvarlig nu alltså? Vadå allvarlig? Hon kan ju inte ta regi. Hon kommer alltid för sent. Men vad snackar du för skit? Har du jobbat med henne förut eller? Nej, det här är vad jag har hört. Jaha, det är vad du har hört. Ja. Ja, men då kanske du får skaffa en egen uppfattning. Jag ska tala om för dig att hon är en av de absolut bästa skådespelarna som vi har i branschen. Ja. Alltså hennes scenarvaro är magnifik. Alltså jag trodde verkligen inte att du hade så mycket författade meningar, det får jag säga. Ja, men hon får väl visa vad hon går för. Jaha.
Alltså hon kommer i övermorgon. Mm. Jo. Och då hoppas jag verkligen. Alltså vi har redan sålt 20 000 biljetter redan. Ja, ja. Jag vet. Mm. Så jag hoppas... är just därför som jag blir lite skrajsen. Nej, fy fan. Nu, alltså, nu får du faktiskt ge dig. Nu, alltså, det får du göra. Nu kommer hon och du får ta emot henne. Och att du verkligen gör ett bra jobb. Det här måste bli bra. Ja, självklart. Självklart. Ja, ja. Och du får se, det är inte ditt jobb att se till att det här blir bra. Ja, vi ska göra vårat bästa. Vi ska göra vårat bästa. Mm. Men vi kör väl igång. Ja. Okej. Nu kör vi. Jag påstår att ni är orsaken till detta. Slampa! Ja, men... alltså... det är utropstecken. Är det, i manuset. Och då ska man ta i. Man är arg. Och man ska också visa det. Inte bara läsa texten. Okej? Okay? Ja. Ja. Ja, jag gör det. Ja, nu kör vi. Jag påstår att ni är orsaken till detta. Slampa! Slampa! Jag vet inte vad ni pratar om, men det här råkar faktiskt vara ett sjukhem. Skitsnack! Va? Alltså... skitsnack? Skitsnack! Är någonting som kommer ur ilskan som du har, va? Mm. Så låt mig se lite mer sånt. Men jag kände att... som vi hade ja. En kemi där. Ja, absolut. Eller hur? Ja. Skit i snack! Ja. Ja. Men då tänkte jag, du kände att jag ja, levererade... Ja, det är bra, det är bra. Ja, ja. Mm. Det är bra. Ja. Ja, men nu är jag ju arg. Ja. Mm. Okej. Okay. Nu kör vi. Mm. Jag påstår att ni är orsaken till detta! Slampa! Slampa! Alltså jag vet inte vad ni pratar om, men det här råkar faktiskt vara ett sjukhem. Ha! Ett sjukhem? Skitsnack! Jaha, ja men om ni inte tror mig, då kan ni prata med honom där borta. Jag är faktiskt här för att besöka min man som har brutit sitt ben. Jag är inte ett dugg intresserad av att lyssna på ditt skitprat. Det står strunt i manuset. Ja, men nu var det ju så här att ni sa ju att jag skulle säga det som hon sa på filmen. Så att nu så är det så att hon säger skitprat. Det var struntprat. Nej, det hon säger skitprat. Det heter strunt. Det står i manuset. Ja, men hon säger skitprat. Det gör hon väl inte. Jo, hon säger skitprat. Alltså jag som jag minns så tror jag att hon säger skitprat. Ja, hon säger skitprat. Nej, men det gör hon inte. Nej, du har fel. Hon säger skitprat. Skulle jag ha fel? Ja, du har fel. Det ska jag titta på. Men jag tänker så här liksom, är det viktigt så om nej det... Ja, precis. Är det viktigt om jag säger skitprat eller struntprat? Är det viktigt? Normalt sett så brukar man ju följa manuset.
Ja, men nu är det så här att den är filmad och du sa till mig så här att titta på filmen. Och då gjorde jag det och där säger hon skitprat! Ja, och då men, har jag... Ja, men, ja. Ja, nej men då får jag väl ta och titta på filmen. Ja, det får du faktiskt. Vänta, jag ska visa. Alltså så här, så ska vi titta där och så. Jag tror att vi hade den där. Så, ja, så där. Där har vi den, ja. Precis. Jag vet inte vad ni pratar om. Jag är här för att besöka min man. Han ligger här med brutet ben. Jag är inte intresserad av att lyssna på ditt skitprat. Vi bryter här. Man tycker att det är så jävla viktigt. Mm. Ja.